Yes, söndag då. Ja. Fint väder. Jättefint. Perfekt sikt. Ja, nu ska vi hitta till toppen. Ja. Vi ser inte ens berget. Den kan vara där eller där. Det gick inte många meter från där vi bodde, så gick vi fel. Typ 5 meter framåt så började vi gå genast fel. Så bra sikt det här. Crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Det ser bra ut. Ja, perfekt. Jag har jobbat och snackat skit om stockholmare. Nej, men vi kom fram till att om fjällräddarna måste komma efter oss, för vi kommer kanske gå vilse. John kan ju alltid köra med att han är stockholmare. Men vad ska jag och pappa köra med då? Liksom? Då är vi korkade som har gått upp. Vi vet ju bättre. Men då kommer vi fram till att John har stuckit iväg med den sista Norrlandsskulden. Och vi var tvungna att kuta efter honom såklart. Då kommer de att förstå oss. De är norrlänningar också, så. Ja, det går ganska bra lite faktiskt. Ja. Mina gäster från Stockholm, fast den är halv norrlänning. Halv? Jag vet inte halv för jag flyttar därifrån. Ja, börjar tappa det. Har lagt till sig lite mer Stockholms fasoner. Jag börjar gud att vi får vägen. Vi hamnar lite fel. Det är inte så bra nu, men det är inte siktet där. Nej. Något roligt måste man väl ha. Nej, jag får ta nu. Det är sådana här Hollywood-sparken, känns inte så. Nej, precis. Kallas det en mjukispark. Ja. Och sen, även fast de har så här blå ögon, så är de jättefina. Det är inte det här svurna, de har fortfarande så här fina, perfekta ögon. Det är inte det här som alltså, man själv skulle bara, Ja. Ja, det går fortfarande uppåt här. Alltså, folk ska ju vara lyckliga i det om, liksom, Madde om de vill hålla på här. Eller om de inte vill. Jag förstår att de behöver ha godis. Du har så mycket på energi, Madde. Vadå, babblar jag på energi? Brant upp. Långt kvar. Ja. Liten paus kanske. Liten paus. Ganska bra. Ja, det är bara det. Älskling, låter din svärfar bära all packning. Här går Madde pratkvarnen. Nej, måste lägga ner kameran här för. Ja, nu blir det kallt så nu byter vi om här till. Ja, jag bytte om till något tunnare, men regn. Ja, regn, det behöver regna. Vi blev blöta. Vi har en bit kvar. Det har vi gått. En och en halv timme kanske. En timme kvar. En kvart och vi har. Och det, de räknar med att ta typ 3 timmar gå upp här. Så en bit kvar. Och sen 3 timmar ner. Och 4 timmar hem. Nej, nerför rullar vi. Var du?
Där är snön. Oj, jävlar! Fy fan! Nej, det var äckligt. Nu går det brantare här. Snart toppen. Nu är kaffe på tårtan, det blir nice. Ja. Jag har fattat min här. Ja. Jag tänkte hur shit, den lämnar jag ju. Helvete, tog jag inte vatten. Bara när jag byggde till den jackan där. Ja, de har ramlat kull. Det är bara 700 meter, inte närmare. Mm. Nej, in på det. Inte så nära. Och inte nära mig, då råkar ju knuffa dig säkert. Nu kan jag inte vara jättelångt kvar, det går toppen. Den kanske är där, eller? Jag filmar lite. Ja, det kan jag. Neon hänger ut över stupet. Ja. Du var fram där med Edvinger. Man ska inte gå så nära. Vi är faktiskt... Ja, men gå inte baklänges, pappa. Vi är faktiskt 700 meter stup här. Ja, pappa går baklänges med kameran. Synd att man inte... Att det var sån här väder. Ja. Det är nära toppen nu i alla fall. Ja. Ja, jag kan gå runt. Du kan ju stupa där. Ja. Så det går som dit så. Håller reda på vart de är. Där kan vara toppen. Det är svårt att hitta toppen för vi ser inte så långt fram. Nej, gå upp sista då. Stenarna är helt lös. Man måste känna efter ordentligt. Det var längre än vad vi trodde. Far. Ja. Ja, nu kanske man ser toppen. Jag vet inte. Vi har trott det länge. Ja. Sen ser man bara i månen en kulle som är högre. Tagar man dit. Nej, så är det högre borta. Ja, vi fortsätter. Jag är inte gravid. Jag skyddar min kamera. Är det där toppen? Jag tänkte tala om det när vi kommer upp. Ja. Vad är det, Bajon? Han bara, faller stup så här. Eller det är då han bara kutar mot ett stup där. Här också säkert. Han står upp. Nu är det sista metern här, så nu är det framme. Här är toppen. Nej, inte man, det är inte längre fram. Vad är det för låda då? Gästbok. Ja, nu är toppintervju. Först med dig om. Vad var bäst? Vad var bäst? Att vi kom upp så att det var så mycket bäst. Ja, det är bra. Blött och dimmigt. Ja, du har ju varit, det är ju andra gången för dig du tar toppen. Förra gången var bättre. Mm. Då såg man ner över stupet här. Mm. Betyg 1-5. Ja, det måste ju vara 3,5 i alla fall. 3,5, jag är lite blygsam. Madde? Ja. Alltså jag är ju en femma. Femma, ja. Det är bästa. Ja, för att jag gillar ju när det är svårt. Mm. När saker är lätt så är det tråkigt. Mm. Det ska vara nästan så att det är, man riskerar att dö, då är det liksom... Det är roligt. Mm. Det var lite att ta till. Ja. Okay, men jag är så van med de jävla Stockholmstopparna, så det här var ju jätteunderbart. 5 av 5. Ja, 5. Alltså det är liksom toppen. Betyg. Ja, det är... Trivselfaktor 2. Det var inte så mysigt, men toppen 5 av 5. Det är det största toppen. Så den här vi sätter poäng eftersom. Vi filmar, vi ska dricka lite kaffe så filmar vi snart. Ja, Madde. Ja. Vad har hänt? Det
drog på väldigt mycket storm där uppe. När vi kommit ner en bit, vi var tvungna att skynda oss ner. Men nu, siktet har blivit sämre än någonsin och vi har tappat bort våran stig och man ser inte så mycket och det är stup överallt. Så att vi... Nu är vilse. Ja, vi får gå försiktigt helt enkelt. Man vet aldrig vart kyrkan var. Look behind your back. Chase a light.